här filmen kommer jag visa hur man gjuter en trappa i betong. Jag kommer gå igenom hur man mäter ut stegen, bygger formen, armerar och givetvis hur gjutningen går till. Dessutom visar jag vilken yta som ger bäst halkskydd. Trappen hamnar som synes här mellan berget och den här nygjutna stödmuren. Och den här är så pass nygjuten att jag fortfarande inte ens har hunnit återfylla på den här sidan. Jag har en liten skiss på hur det ska se ut när det är klart. Det blir ju en hörntrapp. Det blir 6 stycken sättsteg, det vill säga höjden på stegen. Och det blir 5 stycken plansteg. Och det behöver inte vara så krångligt att räkna ut hur en sån här trapp ska se ut. Det första man måste ta reda på är givetvis vad är det för höjdskillnad då mellan muren och marken. I mitt fall så är det 108 centimeter. Då ska man dela det med ett mått som gärna ligger mellan 15 och 18 centimeter. För det är ju själva höjden på trappstegen. I mitt fall så blev det just 18 centimeter. Så att 18 gånger 6 är 108. I det här fallet är det inte beroende av hur långt ut trappan kommer sticka. Så att jag valde ett plansteg då på 30 centimeter. Jag får 5 plansteg. 5 gånger 30 är ju då 1,5 meter. Så att det är liksom den sträckan som kommer tas i anspråk från muren och utåt. Jag kommer att använda 2 produkter till det här. Det ena är en EPS-betong. Den är bland annat väldigt bra för volymgjutningar med lätt vikt. Det jag är ute efter det är att fylla det här hålrummet som jag får mellan den gjutna trappen och det som är marknivån idag. Antingen så fyller man upp det med stenkross, men vill man ha en fast botten att då gjuta trappan mot, ja då är EPS-betongen kanon för det. Den andra produkten heter reparationsbetong anläggning grov. Så att det är en grovbetong, men den är mer beständig, bland annat mot salter. Och eftersom det här normalt sett är en väg så kommer det ju komma vägsalter här. Man kanske till och med går och saltar vissa vinterdagar. Så är ju den perfekt, för att då kommer inte saltet att fräta på betongen. Att mina steg hamnar mellan muren och berget gör det lite knepigare med längdkapningen tillsammans med figursågningen mot berget. Men låt det ta lite tid. En bra form är direkt avgörande för att gjutningen ska bli bra. En trappform är ofta lättare att bygga än vad många tror. Enbart den lodräta delen på steget, det så kallade sättsteget, ska ha en formsida medan plansteget ska vara öppet. För att formen ska bli så stabil som möjligt är grovt virke att föredra. Nu är alla de här reglerna på plats. Det blir ju då för varje steg. Här kommer ju första steget, andra steget och så vidare. Går man nu på det som är typ trappnosen, då får man en jättebra känsla för hur den kommer bli. Och den här blir strålande fin trapp tror jag. Varför jag har snedkapat reglerna i botten, i underkant, det beror på att man ska kunna komma åt hela ytan när man sen drar ordning och fixar till trappen. Man får schysst yta på den när man river den. Och det här gör att man kommer åt ända in, där så att säga sättsteget möter plansteget. Jag ritar upp ett streck för att veta till vilken nivå jag ska fylla upp med EPS-betongen. För att därefter gjuta resten med reparationsbetong anläggning grov. EPS-betongen används vanligen till fyllnadsgjutning av till exempel badrumsgolv och källargolv, men funkar även för det jag gör. Viktigt att känna till är att det inte är en konstruktionsbetong och att den även behöver spacklas eller gjutas in för att användas på rätt sätt. Anledningen till att jag vill fylla upp delar av hålrummet under trappformen är för att minimera åtgången av betong. Den här regeln jag har här, den är ju 95 mm så att glappet nu mellan steget och fyllnadsgjutningen är ungefär 10-12 cm. Det är perfekt och sen så gjuter jag ju också i stegen. Där gjuts ihop homogent sen. Jämnar av bara så att man får bra underlag för armeringen. Nästa steg för mig, för det här är klart nu, det är att borra in dubb i berget och i muren. 2 dubb vid varje steg. Och där fäster jag då armeringen och så armerar jag upp allt det här. Sen ska det dit en liten trekantslist så att det matchar med muren. Sen ska det gjutas.
man gjuter mot befintligt berg eller betong så ska man räkna med att det kommer rinna ner vatten däremellan. Jag använder därför galvaniserad gängstång som dubb för att slippa korrosion. Övriga armering gjuts in i trappen och behöver därför inte ha något rostskydd. Det sista lilla finliret för att justera vinkeln på steget. De ska ju vara plana, men de ska ändå luta ungefär 5 mm utåt. Det här är för att vattnet ska rinna av. Sommartid kanske inte hela världen om det ligger lite vatten här, men vintertid, ja då fryser ju det till is. Så det man gör är att man lutar steget utåt 5 mm, vattnet rinner av. Så man gör en sista check när man sätter trekantslisten. Och är det så att man har någon som är plan eller att det är någonting som har felat lite grann, det handlar bara om millimeter, ja då kan man passa på att sänka den trekantslisten lite grann. Och då är det ju den nivån man utgår ifrån och sen tillbaka igen den där. När man gjuter trapp så blir det alltid att man gjuter nerifrån och upp. Och det säger sig självt att första steget måste ju fyllas upp och stanna upp lite grann innan man kan fylla nästa. Sen får man hålla på så här, man vibrar lite, det ska man. Då trycker det ut lite grann, det där tar man hand om lite senare. Men så jobbar man sig upp då ganska långsamt, vilket i och för sig är skönt, men det gör ju inte att betongen väger mindre för det. Innan man gör den slutgiltiga bearbetningen så ska betongen sätta sig lite mer. Men det här är en kanit, så med den här kan jag då riva ytan sen. Då får jag en fin homogen yta, men som är lite raspig ändå. Det här ger ett bra halkskydd. Ett annat bra alternativ som ger en fin yta och halkskydd är att använda borsten. Man borstar helt enkelt in sitt mönster man vill ha. Funkar alldeles utmärkt. Det man däremot inte ska göra, det är att använda stålglättan. Den här gör man ju och använder för att få blanka ytor. Men de blir också riktigt hala när de blir blöta. Så låt glättan vara, kör istället med kanitsen eller borsten. Betongsorten som jag valde att gjuta trappen och muren med heter ju reparationsbetonganläggning grov. Men den finns även som fin också om man ska gjuta saker och ting med tunnare skikttjocklekar. Sen nämnde jag även att betongsorten var beständig mot salt. Den är också extra beständig mot kemisk och mekanisk belastning. Och just då trappor, murar eller balkonger som man då kan förutsätta kommer utsättas för belastningar, ja då är den här betongkvaliteten eller sorten optimal för just de här sakerna. Den här trappen den har jag gjutit kan man säga som en motgjutning då, mot den lilla slänten jag skapade med EPSen. Vilket gör att det är ingen frihängande konstruktion så att 3 dygns härdning på betongen det räcker då för att kunna plocka formen. Jag har hållit den här formen eller gjutningen blöt och fuktig de första 3 dagarna fram tills nu. Och ska fortsätta med det då i ytterligare 2 dygn. Och med hjälp av det här vattnet nu så kan man ju faktiskt göra det här testet och kolla att det inte är en skridskobana vintertid utan vattnet ska ju då rinna av stegen genom den här lilla lutningen som jag skapade på 5 mm på varje steg. Trappan blev precis så bra som jag hoppats på. Den har blivit en naturlig passage mellan uppfart och gräsmatta och dessutom är den både underhållsfri och snygg att titta på. Ni hittar Finjas arbetsbeskrivningar, mer information och fler filmer på finja.se.